Det är bara åka med skiten ner oss. Så får det vara bra då. Ha! Va? Kunde man hoppa? I vattnet kan man. Va? Vet inte. Jag hade ingen aning. Yes. Oh my god. Ja, men jag fattar. Hallå. Det där var ju för fan jävligt bra gjort av mig. Har Dragon åkt ner i hålet eller? Ja. Fuck off. Skopan. Damn, this is slow. Lyft upp och flytta. Eller, gör såhär. Se vad som händer. Yeah, bruh! Wow! Yeah! This is amazing! Come on, Arvid! Kom här, vänta. Vad gör du där? Trafiken! Jävla kaos. Kolla här nu, Arvid. Det är bara fyra dragon. Det var vad han håller på med. Ja, det var hans jävel där. Kolla här, Arvid. Det här är skitbra. Ro. Så kommer han med en annan. Nej, så kommer han förstå. På svin. Lyft upp mig. Om jag sätter mig i mitten och så kommer han och gräver upp mig på andra hållet. Kolla. This is amazing. Där kommer vi fan spränga oss, känns det som. Nej. Och så får du köra framåt ett tag. He got me. What the fuck is going on? De jävlarna leker med mig. They're playing with me. I'm not a toy. Det är något fel på NPC:n. NPC:n kör ju bara rätt in i allt där. Eller i hans grej mot honom. Ja. Om du sköter den lådan, Alfons, så får du procenter. På korset. Yay! Ditt lik glitchar, Arvid. What the hell? Oh, du missade. Yes. Nice. Oh, det är ett gammalt uppdrag man måste hoppa ut på bilen. Done so. There's the caps. Got to lose the caps. My Tanya ringer less. Känns lite fuskig. Off a doze. Fuck. Skriva på Discord till mig. Vad fan händer? Fucking hell. Nice. We fucked it up. Now I have it. Burn. There we go. boy.